du är mycket, Mark. Du är bland annat programledare, UNICEF-ambassadör, du är författare och en av Sveriges största mediepersonligheter, eller som vi säger i Göteborg, Mediamark. Det har jag inte hört tidigare. Tack. Den har du inte hört tidigare? Nej, inte hört tidigare. Nej. Saknar du erfarenhet, kunskap, meriter och vanligt sunt förnuft? Då kan du bli influencer och inspirera andra och bli som du. Välkomna damer och dönikar till The Lester Show. Programmet som ger träsmak i röva ett ansikte. Det är jag som är Lester och det är du som är Pipistrello. En liten uppdatering just nu. Går det väldigt trögt genom tingsdagsstunden norrgående. Det stämmer. Är du klar där? Ja. Du jobbar lite parallellt sådär. Ja, det, man får göra det dessa dagar, Lester. Okej. Okay. Och du var ballkalle på SMI Pungspark i helgen? Ja, det stämmer. Jag tror vi har lite bilder här nu som rullar i detta nu. Här kan du förklara lite grann vad det är vi ser. Här ser man fullt med massa varumärken. Det är sportskor och det är lite blandat som alltså går runt och provsparkar då. Och har det som försäljningsargument. Nej, det är inte det vi ser i bild, Pippi. Då skiter vi det och går istället över direkt till Gråbo Live och det som sker i detta nu just där. Hur ser din ultimata Let's Dance-kväll ut? Du ska få några alternativ här. A. Med en kall öl framför Fråga doktorn. Eller B. I koma. Det är nog det närmare det senare i sådana fall. Fredag. Nej, det är lördag va? Det är ju lördag, ja. Ja. Nej, då kanske jag vaknat ur koma förresten. Då blir det nog Fråga doktorn. Fredag koma alltså? Fredag koma. Lördag Fråga doktorn? Lördag Fråga doktorn. Ni har i de här mörka tiderna faktiskt hittat en ny målgrupp, får man säga, bland golfklubbar och golfare. Ja. Hur kom det sig? Det var förra sommaren faktiskt. Vi tänkte det själv. Några av oss golfar och det är ju trevligt att ta en öl, men man kanske inte vill bli brusad. Så att vi har gjort en del folköl förra året till ett par olika golfklubbar. I år har vi till och med tagit steget ut och gjort starkare. Men det är bra samarbete. Man kan vara utomhus. Det är lättare att hålla avstånd och så vidare. Så att då känns det passande att göra lämpliga öl. Ja. Vi har träffat ett gäng golfare här som verkligen uppskattar era produkter. Aha. Och det är så att de har skickat en liten hälsning. Ja, trevligt. Ett klipp här. Vi kan titta på det. Vad är det? Ja. Se vad det är. Öl och golf i kombination. Ja, men du ser vad fint han landar där då. Ja, då. Mjukt. Ja, då. Och där gick det värre kanske. Ja, ja men det är bra. Ja. Skönt, känner jag. Stora Lundby golfklubb i Gråbo. Ja. Vi vill ju gärna mjölka er tittare på pengar också. Därför har vi lite krimskrams till försäljning i Lästershoppen. Bland annat den här trevliga fickpluntan. Och det är ingen garanti på den. Jonas, han tycker att du är en katastrofal bilförare. Ja. En gång var det så att du körde på en tant också som blev så förskräckt att hon bad av en autograf. Jag hade ganska nytt körkort. Vi hade varit på Gröna Lund. Och Jonas satt sig i sin vana trogen på den tiden i förarsätet och bara skrek och gorma, vilket kan stressa vem som helst liksom. Och jag sa till honom, nu får du lugna dig. Och så sa jag boink. Och Jonas sa, men du körde på någon. Och jag sa, nej, jag körde inte på någon. Jo, du körde på. Jag såg någon som du körde på. Och jag sa, nej. Så gick ut, så låg det en tant på gatan framför där. Och så tittade han upp på mig och sa, kan jag få en autograf? Och Jonas blev så arg. Han sa, vad jag än gör ska alla människor källa och skrika på mig. Men du kör över folk och de ska bara ha autografer av dig. Så annars är jag ganska bra chaufför faktiskt. Jag är ganska lugn i trafiken. Vet du, Mark, vi hör vad du säger. Men nu är det så här att vi har en film. Jonas som hjälp här lite grann faktiskt. Och gått lite grann bakom ryggen på dig. Och placerat en kamera i eran bil. Okay. När ni var ute och körde här om sistens. Och du får inte bli arg här nu då. Men vi ska titta lite grann på hur det såg ut när ni var ute och körde, du och Jonas här. Let's go.
Den här filmen väcker så många frågetecken. För det första, varför talar vi båda finska? Men för det andra, antagandet att en homosexuell man skulle veta vad en turbo är för någonting. Det finns inte, jag lovar. Du får ta upp det här med Jonas. Jag får göra det. Jo, då tar vi 15 minuters paus. Hur gör du nu då? Tror du han är hemifrån eller? Ja, det vore ju fruktansvärt. Mm. Ja, man får ju ta de här jobben nu när det är pandemi och skit och åka med på såna här grejer. Hur är det för er annars nu? Känns det bra eller? I pandemin? Eller ja. Under intervjun? Ja. För jag upplever det på ungefär samma sätt. Tröstlöst. Ja, vi lämnar över till Lester. Och då har det äntligen blivit dags för ditt alldeles egna lilla inslag, Pippi. Pippis Pippi. Ja, tack för det Lester, och jag brinner verkligen för det med detta Pippis Pippis. Gör du verkligen det? Ja. Och vilken Pippi är det då som är veckans Pippi Pippi? Veckans Pippi här hos veckans Pippis Pippi är Dorfink. På Odd Island så gör ni öl tillsammans med en av världens största ölexperter, Glenn Hussein. Det finns väl egentligen ingen i hela världen som kan mer om öl än just Glenn Hussein? Nej, jag tror inte det. Jag tror att han är den jag vill titta på för liksom visdom. För hans öllökar, de saknar ju motstycken. Öllökar? Öllökar. Jobbar ni inte med det här, öllökar? Jo då, nu gör vi det. Från och med nu, efter idag. Ja, ja. För ni gör ju då Guttarna-ölet tillsammans med Glenn. Jag tror vi har en bild här på Guttarna-ölet. Där har vi. Där är det, ja. Ja, precis. Det är nästa etikett är det. Fan vad härligt. Nästa upplaga är det. Ja, precis. Nej, det stämmer inte riktigt. Därav det. Jajamän. Då har det blivit dags för veckans Gråbo-ordspråk. Och det är ju lite grann ditt favoritinslag, Pippi. Det har jag aldrig sagt. Nej, hur som helst. Här kommer veckans Gråbo-ordspråk. Ropa inte hej i Gråbo. Lästert här och jag befinner mig i detta nu i Gråbo. Är du intresserad av att dejta någon från Gråbo? Då kan du gå in på ortens egen dejtingsida, ancestry.se. Ja, och ni har gjort otroligt mycket. Jag har haft fantastiska framgångar. Ni har bland annat medverkat i Penn & Tellers Folas. Mm. Där ni lurade Penn & Teller. Mm, det gjorde vi. Och fick öppna för dem i Las Vegas. Yes. Precis. Deras föreställning. Ja. Det måste ju ha varit otroligt. Det var det. De var, för det är lite så här barndomsidoler. Vi växte upp med dem på tv när jag var liten, innan jag började trolla. Ja, vi har faktiskt ett klipp från den här kvällen när ni öppnar för Penn & Teller i Las Vegas. Intressant. Ja, vi tittar på det. Det kan ju hända att ni har sett detta, men vi tittar på det ändå. Här, fyrverkerier då, det är ju Las Vegas, det ser man. Just det. Ja, minns ni detta? Det är väl innan? Där! Oj! Precis. Där gick det fel. Ja. Det var inte så här varje kväll. Nej, tråkigt. Men det var ju trevligt att träffa Penn & Teller under tiden de levde. Ja. Fina minnen. Ja. Det var det hela. Är du nöjd med din insats, Pippi? Jag har aldrig varit bättre. Nej. Och glöm nu inte att köpa Lästerlotten. Hela överskottet går till översociala, sociala fobiker med torgskräck och klaustrofobi i Linnéstan. Tack för ikväll. Hej Schweiz. Godnatt Gråbo. Är du döm i huvudet? Är du från vettet människa? Rudis bombar Bengt trög och i gubly. Ahaha. Är du ding i roten? Pucka panta pundi och det blir. Ser en hamsten är död, bara skummingen öl. Sorry, men man undrar ju.
Och vi är lite framför flötet. Är du god i hela höften? Ja, och det är rena nöjet. Ni gärna är en enda cirkusskör. Är du god? Du verkar lite väck som kanot utan ursprungsamerikan. Spejsar du blåfäng, puck och koko bäng. Är du vrång i skallen, en korkad tjock i skallen, imbecil. Ser en hamsten är död, bara skumningen är. Sorry, men man undrar ju. Så jag ber dig, svara mig. Vi är lite framför flödet. Är du god i hela höften? Ja, och det är rena nöjet. Vi gärna är.